Den första och äldsta tomten liknar inte alls den glada och snälla jultomten. Gårdstomten som han kallats har funnits sedan urminnes tider i Sverige. Det är han som har gett oss namnet tomte. För ordet kommer ifrån att han vaktade gård och tomt. Han hjälper till och ser till att jobbet blir gjort på gårdarna. Trots att han menar väl så har han ett hiskligt humör och kan lätt bli arg. Eller hur, gårdstomten? Han är sur och tvär. Vad har lön för mödan? Gårdstomten bodde oftast i stallet. Där hade han koll på att alla gjorde sina sysslor. Vakna med dig, upp och hoppa. Du ska ut och arbeta. Latmask. Han ville ju att det skulle gå bra för gården. Han kunde bli riktigt arg när folk på gården slarvade eller gjorde något dumt. Men vad gör han? Han ska ju stänga dörren. Dig vill man ju inte reta upp. I vår tid har gårdstomten fått konkurrens från jultomten. Båda innerst inne vänliga, men olika. Gårdstomten skulle nog tappa humöret på den allt för käcka jultomten.